44 en år 2. Vi skal bare bestemme hva vi tror om den har 6 påstående da. Og vi skulle motivere. Okay. Tror du at det finnes positiv, negativ eller ingen korrelasjon mellom de både variablerne? Er det et årsakssamband? Motivere. Mengden nederbørd og antallet besøkere på en fotbollsmatch. Hva tror du? Jo, jeg skulle tro jeg går ikke på fotbollsmatch, men om det er öppen arena så skulle tro at om det regner så det blir mindre besøkare då. Og det negativ for dem som spiller, så årsakssambandet finns. Og det negativ korrelasjon då. Det blir mindre som kommer. Utomhustemperatur och antalet MC-olyckor på sommaren. Jämför man på sommaren, det finns fler olyckor på sommaren än på vintern, om man säger så, eller höst. Och våren, varför det? Jo, det är många som åker ju motorcykel då. Det är ingenting att göra med utomhustemperatur. Så det är bara mängden. Ju mer, desto fler MC-olyckor. Så det finns ingen orsakssamband. Men det finns positiv korrelation. Skonummer och förmåga att lösa ekvationer. Ja då. Om vi pratar hela svenska. Eller hela världen då. Då pratar vi. Den här skonummer. Fattade jag inte i början. Det är storlekarna då. Ja. Om du är barn så kan du väl inte lösa ekvationer lika mycket som om man är äldre, om man säger så. Även de som inte gillar matematik kan lösa mer, därför de har lärt det redan inom vuxenlivet då, hur man löser ekvationerna. Så det finns ingen orsakssamband, men det finns positiv korrelation. Avståndet till ekvatorn är genomsnittstemperatur på platsen. Ja, jag kommer från Filippinerna så det är svalare eller varmare än Sverige. Så det finns orsakssamband där. Och det finns också en negativ korrelation. Det blir mindre och mindre på grund av solstrålningen då. Det är inte lika mycket sol vi får här på Norden. Frukonsumtion och ålder. Jag kan inte tänka att det finns orsakssamband eller korrelation med dem. Det beror på. Gillar man frukt så gillar man frukt. Det spelar ingen roll vilken ålder. Rikedom och lycka. Vad säger du? Vad tror du? Jag skulle tänka att lycka, kanske inte. Men man kan göra saker och ting. Så jag kan inte tänka att det finns orsakssamband. Klisché kanske, men så är det. Lycka kommer inte med rikedomen. Men den som du kan upprätta eller kan göra som är bra, det är den som gör dig lyckligare än pengar. Det tror jag fortfarande. Så det finns ingen orsakssamband. Man kan kanske gladare, men inte lyckligare. Det är en annan sak. Ja.